Ska du rapportera din tid? Logga in på mina sidor med din e-legitimation. Klicka på rubriken Rapportera tid. Välj vilken vecka du söker ersättning för. Du rapporterar en vecka i taget och klickar sedan på Fortsätt. Har du påbörjat eller avslutat en utbildning eller anställning denna vecka? Klicka då i rutan. Har du inte det så klickar du på Nästa. I det här steget väljer du det alternativ som passar in på vad du har gjort under veckan. Alla dagar, även lördag och söndag, ska vara med. Har du varit arbetslös? Klickar du i de dagar du har varit arbetslös. Har du haft en timanställning? Fyller du i antalet hel- och halvtimmar du har arbetat per dag. Har du haft betalt semester? Klickar du i rutan för semester. När du inte kan söka eller ta arbete, väljer du detta alternativ. Har du varit sjuk eller haft föräldrapenning en hel dag, fyller du i det här alternativet. Har du varit arbetslös, sjuk eller inte kunnat söka eller ta arbete en hel vecka, så kan du klicka direkt på textraden så fylls det i med automatik för hela veckan. Har du varit deltidsanställd så fyller du i anställningens omfattning i procent. Har du arbetat extra timmar utöver din tjänst, fyller du i även dessa timmar. När du fyllt i en vecka klickar du på Nästa. Här får du granska dina lämnade uppgifter och intyga att de stämmer. När du är klar klickar du på Skicka in. Signera med din e-legitimation och skicka in tidrapporten till oss. Nu har du rapporterat din tid.